Den psykiska ohälsan bland barn är ökande. Fler söker sig till BUP. Där är läget sedan tidigare ansträngt. Vårdköerna har varit för länge och nu ökar väntetiderna. Och det här märks i ett ökande antal ärenden hos IVO. De senaste åren har IVO, Inspektionen för vård och omsorg, fått in allt fler ärenden som gäller barn- och ungdomspsykiatrin. Från 16 2018 till 103 förra året. Många föräldrar och anhöriga klagar på att barnen får vänta för länge på att få hjälp. Föräldrar beskriver hur ett barn mår dåligt och blir allt sämre. Man tvingas vänta ibland upp till flera år innan man är så dålig att man blir prioriterad för att få vård hos BUP. Vi har IVO-ärenden där barn med självmordstankar inte ens fått kontakt med BUP.